Brownie. WoW Mimi Goes Left for Dead. Det. Vad alla nördar längtat efter. Ska vi köra nu eller? Ja. Ja, ja då kör då. Det är bara karaktär Mimi. Ska man, du Zoe va? Ja. Titta där. Solrosen 1. Ja. Så okay. Jag kommer spela upp på skärmen nu alltså. Eller kommer du göra det? Hon kommer vara ovanför. Nej, jag vet inte. Jag är ovanför. Vi får se. Jag har skärmen ovanpå och hon jag har aldrig kört där. Hon är där nere med hår. Hon är noob. Så jag kommer jag först eller kommer jag vara högst upp eller längst? Nej, du är längst ner. Vi ska se, ner. Vänta. Du är längst ner. Jag är där uppe. Ska jag ha? Men alltså nu får ni förklara vad man gör för sig. Ja, men jag har ju sagt knappar. Ja, men jag kommer inte ihåg. Eller kanske förresten. Ska sätta fast på lappar vi. Så jag är längst ner. Vi ska se nu. Ja, du är längst ner. Skippa. Hon sa röv. Vi måste säga så. Ja, okej. Okay, vem nu då? Jag är bara vad vi säger så var vi inte där. Oj. Vem nu då? Vad är det där Lulu? Det där är första aid kit. Vad är det där? Lulu, är du... Ja. Är du längst ner då? Nej, jag är där uppe. Ja, okej. Okay, då är... Alla som vill veta vad Mimmi gör ska sitta längst ner då, eller? Ja, ja. På skärmen när jag gör det där. Hur... Just det. Kör bara två vapen alltså? Än så länge, ja. Switcha som jävla ljud i mig. Vad gör den? Hilar den? Vill du få vapnet igen då? Du trycker på Y! Ah! Nu har du stängt av lampan och satt på den igen. Vi ska stå upp mot bilen. Oj. Jag har aldrig kört det här så. Nej. Boom! Headshot för fan. Låt Mimmi gå först då. Okej. Just det, du duckar med en av knapparna ovanför triggarna. Bumper. Ja. Precis. Stäng dörren, Mimmi, stäng dörren. Hur stänger den då? Kryss! Va? Det går inte! Titta på dörren och så... Ah! Men Jesus. Mimmi är livet här. Jag tror man kan haxa, men det går visst inte. Genom dörrar. Jag menar så på CS menar jag. Wow, Hunter! Ja, men nu är inte det här CS. Åh, jävlar, nu... fuckar vi upp allting där. Hur är det man kollar såhär snabbt när jag så driver en gång? Right button. Va? Den högra knappen ovanför. Den här? Nej men... Den. Aha! Boom! Fan vad ful han var. Oj. Host. Vad fan? Ska jag upp eller ska jag ner? Nej Mimmi. Du har redan varit där. Aha! Dum. Så kanske var noob och har inget lokalt sinne. Kör nu. Ja, fan jag kan inte det här. Oj. Ja, bara så ni vet, vi köper normal för att Mimmi är lite såhär... Alltså, Lulu. På expert skulle inte ens hinna 3 meter. Nej, nu skulle du dö direkt. Hej! Oj, hur var det man slog då? Ja, just det, det är fel knapp jag måste. Den andra knappen dödade jag. Max. Oh, you're right. Så, Mimmi, hur tycker du det går än så länge då? Bra, jättebra. Vilken knapp var det som hjälpte till att dö grejer då? Jag vet inte vad den heter, men där. Den där knappen. Vad tycker du om spelet än så länge? Det är ju han där lite ärtal. Oj, gillar du spelet då? Ja. Ja, gillar du spelet än så länge då? Alltså jag tycker inte det är roligaste jag har kört, men... Vad fan? CS. Oj. Men CS är game. Nej! Det är det ju. Det är väldigt game. Du kickar till bom heter den ovanför huvudet och du trappar huvudet också. Se. Bara för att visa att CS är bajs. Vad är det? Då kommer vi på typ 3000 elaka kommentarer. Kolla fight! Och han vann. Och så tog han hans plånbok också. Ska jag ut här? Fast det kan jag inte. Ja, du ska ut där. Men det brinner ju för fan. Ja, men det gör ingenting. Hopp! Woho! Nu är jag där! Det gör du inte, du har 94 HP kvar. Jaha, just ja. Du vet om du har mycket skott kvar. Du ser, de stora vita siffrorna. Gör det. Gör det.
Skjut på bilen. Nu jävlar. Dumt, vad? Hur jävla? Men du är ju på 79 runda sedan på gul. Men det är ju chill. Hjälp honom, hjälp honom. Skjut kvinnan som slår på honom. Den jäveln där. Och så håller du ner den blåa knappen för att hjälpa upp honom. Vad professionell. Vad fan gör du? Ska jag döda dig eller? Vad är det för person? Vad fan? Jag är så många byta vapen i CS. Jag byter vapen hela tiden. Jag känner mig rätt konstigt. Vad är det för någon? In där. När alla är inne så stänger du dörren. Vad är det för jag ska ut igen? Vad kul det vore nu med en jävla hunter kommer till dig. Stäng dörren. Yay! Hur var första banan nu då? Kul, nåt. Vad fan? Men det kunde gå bättre. Ja, det kunde gå bättre. Tvungen att skjuta på bilen, eller? Ja, det var fast jag... Ja. Fast det var faktiskt inte meningen egentligen. Nej. Du bara råkar rikta hagelgevär mot, eller hur? Mm. Ja, det var en olycka. Headhunters, vad är det för något? Headhunter. Headshot, menar jag. Jag var Heathunters. Heathunter. Vad hamnar du på för plats då?